gaan ook zo. Gewoon scherp, hè. Shit. God morgon och välkomna till Hunting Family. Idag ska jag och Nanook ut och köra skogsfågel. Och som vanligt, som vi lyckas med varenda gång på den här kanalen, så skulle jag ju få plats på en halvtimme sen ungefär. För en halvtimme sen ungefär. Vi hittade en skogsväg där vi reste en tjäder igår. Tanken var att gå dit, vara där före tjädern och helt enkelt se den vandra ut på vägen på morgonen, typ, eller något sånt där gulligt. Så blev det inte, det blev barngnäll och skrik istället. Så. Nu är bråttom, nu blir det cykel. Hoppas det funkar bra. Ses där. Här, Lukas, kom. Det där hade jag inte tid med. Jag är framme och släppt hunden och så nu kör vi igång. Anledningen till att jag till att vi är här, om ni lyssnar noga. Så är det en skördare här, håller på att hugga ner skog. Så jag tror tjädrarna har precis flyttat på sig. Plus den här vägen vi kommer igång nu. Den är fylld med lingonris och det är väldigt mycket lingon. Så det verkar vara positivt. Ja, taggad, vi kör igång. Det här är ett väldigt ideal läge för tjäder, alltså det är så sjukt mycket lingon. Det är precis i en hyggeskant så här. Så de kan gömma sig i skogen, eller i buskagen precis här i kanten. Och så har de fria flyktvägar ut mot hygget. Helt perfekta tjäderförhållanden. Ja, jag väntar med spänning på att Nanook ska förstå vad som händer för att han har fortfarande inte riktigt mött en skogsfågel eller förstått att det är den lukten han letar efter den. Så vi får väl köra några viltspår med de vi har, men då luktar ju de lite blod istället. Men problemet är att han är precis lika intresserad av bär som han är av viltdofter. Så att han är ju liksom... han är ju i samma paradis som tjädern när han springer runt här. Hur är det där möjligt? Hur kan det här bli bom? Hur gjorde jag det där? Thank you.
ibland förstår jag bara inte vad som händer. Nu kom det en flock ringduvor därifrån. Flög över mig. Lugnt och fint, ingen problem, siktar. Höll kanske 3 decimeter framförhållning. Det kanske var för mycket. Det kan ha varit det som var felet. Sköt bom. Jag har något problem med duvor. Alltså, kråkor och kajor går oftast hur bra som helst. Jag vet inte om det har fått för mig att duvor ska man hålla framför. Jag vet inte, men det... Just duvor är svårt alltså. Där är den till. Det var en flock om kanske... Kan ha varit 6 eller 7 duvor. Jag sköt 2 skott mot samma fågel. Men det andra uppföljningsskottet, då hade jag redan börjat tippa bakåt så mycket. Så då, där kände jag, det blev inte bra. Men första skottet, det... Det kan inte skylla på någonting annat än okunskap snarare än slarv. Andra skottet, det var så här, ja, uppföljningsskott måste göra det. Men första skottet, det var... Nej. Dåligt skytte, Joel. Jag övar ju mest ledduvor med handkastare, så det blir mest frånskott. Och det är det som funkar bäst, ja. Det är det som händer i skogen när man kör skogsfågel också. Det är fåglar som flyger iväg fort. Bortåt liksom. Överflygande skotten, de har jag helt enkelt tränat för lite på. Det är bara att inse. Kämpa vidare. Vi har en tid att passa idag, som alltid. Nu kommer jag inte ihåg vad det var. Jo, juni ska skolas in på dagis idag. Påbörja inskolan på dagis. I och med att Erika fick jobb för 2 veckor sedan. Hon började jobba i november, så hon inte börjat jobba än. Men äntligen så har vi... Men vi flyttade nu sist. Vi flyttade inte långt. Men vi flyttade över en kommungräns. Så juni fick inte vara kvar på samma förskola som hon var tidigare. Så nu ska hon äntligen få börja förskola igen. Erika ska få jobb. Och jag kommer vara lite föräldraledig efter november. Det blir kul. Då ska jag och Algot ut och röja. Ja, skäms på mig. Mer hagelskytte med överflygande skott. Akta alltså. Det kommer 2 gäss, men de är alldeles för högt. Jag hörde gässen på håll och tänkte, nu kommer det 2 gäss. Eller kommer några gäss sträckande, men de var alldeles för högt upp. Typ 60 meter någonting. Jag skulle vilja se en skogsfågel idag i alla fall. Jag skulle vilja att hunden får en chans att stöta dem. Det var kul. Ja, det är bara kämpa vidare. Jag har 2 timmar kvar ungefär innan jag måste vara tillbaka hemma. Gott och gott och gott och gott. Vi har gått i... Vi började klockan 6 började vi, nu är det klockan 8. Så att 2 timmar har vi lagt här runt i cirklar. Vi har passerat 3-4 hyggen och ändå inte sett någonting. Förutom duvorna som jag missade på. Ja, vi såg ju tjäder här för bara några dagar sedan. Men det är ju inte en skördare, men det är någon form av stubbfräs eller markbredare som är här och kör nu på hygget som är här borta. Och för massa oväsen av sig, så jag antar att den kan få fåglarna att röra på sig lite grann. Men tänkte vi hoppar på cykeln, så flyttar vi oss en kilometer. För jag vet ett tillställe där vi stötte 3-4 tjädertuppar i vintras. Det var dock i vintras, men jag tänker mig att de är där ändå. Det är mycket lingon där också. Så vi tar och hoppar på cykeln, så får vi dit. Nanook stötte precis en tjäder. Jag vet inte om jag fick med det på film. Men han sprang efter det på 100 meter. Nu har han vänt. Yes, han fortsätter. Hur mycket tror ni jag ångrar nu att jag hade stängt av alla kameror när jag cyklade? Ungefär hur mycket som helst. Åh. Det var nog typ den största tjädern jag sett, tror jag. Visserligen har jag inte sett tjädrar lyfta på så nära håll förut, men det var en stor tjäder i alla fall. Ja, vi har följt efter den en bra bit, men de svänger ju och har sig, så det är svårt att veta vart den tar vägen. Men Nanook sprang ju efter tjädern till att börja med, vilket är bra. Men jag hade hoppats på att han skulle ha
någon form av skall när han sprang. För då brukar de kunna sätta sig tidigare. Men det hade han inte, utan han sprang efter bara. Utan att pipa i och för sig, men han skällde inte. Så nu tar man en liten slingrig krok till vägen tillbaka till cykeln. Och hoppas på att det reser någonting annat. Men det var spännande. För jag har ju gått och tittat i trädtopparna här. Det kommer ett berg här ganska snart som avgränsar lite grann. För att tänker man att fågeln vill inte hålla på att lyfta i onödan. Utan han flyger rakt fram det så hittar någonting bra. Men ja, vi tuggar tillbaka till cykeln och så får vi se vad som händer sen. Jag har fortfarande inte kommit fram till den platsen dit jag vill kolla där det brukar vara tjäder. För att kände att det var bättre att smyga på den tjädern som vi faktiskt såg än att smyga på något som man såg för ett år sedan. Japp. Kom Lukas. Nu har vi bara 15 minuter minneskort kvar i kameran jag har på huvudet. Och vi måste snart vara tillbaka hemma så att juni kan åka till förskolan. Så vi gör ett tryck här. Funkar inte det så provar vi en annan dag. Fan också. Vad en tjäder. Shit alltså. Jag såg det satt två åretuppar i topp. Och det var liksom, ja men vadå, 70-80 meter. Eller i alla fall 50 meter. Inte chans att börja smyga på. En av åretupparna ser mig, flyger iväg kortare efter den andra och den satt ännu längre bort. Men det jag inte såg och visste var att det satt en tjäder på marken. Åh, den flög långt. Jag kunde se den flyga bort över hygget där borta. Den flög kilometer kanske. Bättre lycka nästa gång. Nu ska jag ta mig tillbaka till cykeln och åka hem så vi kan göra oss klara för förskolan. Åh.
Ja, som jag sa tidigare så har jag övat för lite på inkommande fåglar eller inkommande lerduvor. Så att jag tänkte, här har vi en... Här har vi faktiskt en lerduvekastare som inte är en sån här handkastare. Utan det här är en sån här klassisk som man spänner upp och sen skiter man ner sig och blir rädd. Den är cirka 5 år gammal och den har stått utomhus hela tiden. Jag vet inte hur bra spänns det i fjädern och så vidare. Men... Jag tänkte att jag ska ta hem den här och försöka bygga någon form av utlösare till den här som är framifrån. Jag ser att här är det ju en uggla. Så man ska kunna dra ett rep här och sen stå i andra änden och dra den här. Men jag tänkte, vi tar hem den, ger den lite service. Sen har jag en idé. Det är om man skulle sätta en solenoid från en startmotor typ här. Så kan man ha fjärrutlösare. Antingen med sladd eller om man hittar någon form av fjärrkontroll. Men vi tar hem den här nu. Men att bygga och serva den, det blir en annan film. Tack för att ni kollar på Hunting Family. Det är så kul att ni kollar. Vi ses i nästa film. Och då kanske vi bygger den här.